18 år, og vi vet at det var i Tartonak, her vi med landa hadde haft tryktarvenning. Så får de tur atter til Islede sett, her vi hadde en stort seg. Og 18 år til, så får vi det stedet, og så får vi atter til Oqaatsut. Og det var den første bygden som vi dvidde av. Og da vi kom i vår. Men her er alle lov dem når vi skulle komme for å bo etter. Og det gjør vi så. Hentan her det er. Og som du sier så var det nekker uiser her som vi stilte. Det var overvindelig av ekkert. Og her hadde vi ferdig bare leta. Myndene køyrene løtt og så får vi det høyre synter av grønlandske sanger som vi øysen tog opp på turen. Cyklar vi ut av Juvel II, Jacobsen. Ruvna gruser. Rekker godt, og vi kjøtt nere for skrøttelige stør. Det er ikke lukkelig, sånn her. Skremla nere også. Vi tar hardt fløyre for denne at jeg har sagt før. Jeg kan som tårslåtter. Her er det akkurat som tåraganger. Det är så som brott. Väldigt bult. Det är en förskräcklig mångt. Här hör man hur vattnet ränner ner av fossar ner av, väldigt gott. Det ser man hur lätt ut och det kommer bort. Vad så lätt ut. Fantastiska flott till det mig. Jag går där nere där. Det håller runt. Här. Och det är så chans att lite av man rerar. Och mitten ser tjäck ut. Jag tror jag vet hur jag är. Här är akkurat som en hodge. Det är dalar och fjött. Och så nyer hända en. Och bara en. Och soligt också. Stryperna efter. Fantastiska flotta.
Nu ska det. Nu cyklar vi lätt in I omtråden. Det sitter jag högt där. Det sitter ratar ner. Det stinker bort och kyr. Va? Nej. Hej! Ja. Störste. Vad ska man använda då? Bygden som vi kommer til heter Oqaatsut, og det av grønlandskon det skarvaner. Oqaatsut, mest skarvaner grønlandskon, og det kommer av sikst at det nek skarvafjöll I områden, eller nek skarvar I områden, og at danskon vil heta plåse kalla for Reiabukt, eller Rødebukt, at danskon ikke var det. Men det sikst at holländarna har brukt det her som en kvelafengare stasjon, og kalla og stegi for Rå Bay, langar allig atter I 1600-tallet. Og det kom av til at det var godt at hala kveldene opp. Det var slatter I fjørene, hetland var gau at rea til sol og kveldene opp på land. Og det sikst at hvis kveldene ble fengt I illulig satt områden, så var det stadig hala opp her vid hessa bygdene. Vinnan her mest fiskur, så fiskar vi lujno, og det for det meste flatfiskar. Jakt, og kaupa jakt I røysene, og kvelar, som sagt, I røysene fengt I nekka fjærpoint. Og nå kjører tog, så det turisman, som har rundt og på seg. Og her firma som øyder Rodebay Fish, og det får oss vi et torska, tosk og flatfisk som det sender Skolen I bygden hever vanligvis 6-8 nærmengar, og du kan genge skole her lykka til 19. flokk, men det har mulighet, har nærmengarna mulighet til at færa I skola og I illulig sett lykka fra 8. flokk. Det ikke kyrkja I bygden her, men godstjenestene det over hillnar og I kapellen som har til skolan, det som ligger I skolan. Her så plass for en 100 sideplassen, så det skulle være nok. I bygden hever bare omkring halvtrus innbyggjarar, men det 200 hundar, sletthundar. Bygden ligger nekka norra, 18 kilometer norra for illulig sett. Og bygden ligger av en halvvåg som hever utsikt I Diskovitsna, eller vi uskjøtlene I Diskovitsna. Handel I bygdene, posthus og her Laknamistø, og vattnet kommer fra en verste som gir saltvatten til fekstvatten. Og ellers da må de vel at det går isen kjolvi og breen så løsner rett. Det får drikkevatten på surtøy. Vi tverra at fylgja vi mellom annet ta i Thórleif podd kast atjer. Vi her framme I bakkanen. Så ikke enkelt spille. Og dette her må bare for å vise og sintre arbeidskongen I vår. Det var ikke så øyla djupt her som vi platt litt.
Det var kanske 20 till av strushfalmar. Thórleif han läser nu så att Ketan inte släpper längre ut än hatta som sett till. Ja, bromsa. Nu bromsa. Du fast nu. Gå upp till det. Och annan käkel kan ta. Det är nog 25 pound för käkel. Ser du? 5. 25, ja, så är det något stupt. Tala gamla då för. Ja. Jag vet jag vill hålla satt väck. Men inflationen inte kommer nu. Här var det så attra möte i bygden Oqaatsut. Och det här är till samma steg som vi var för när vi var i församlingshuset. Det har byggt hus någon. Och som vi minns så sa jag nämnde att stålarna här tar kommer ur på testet Klaxvik. Och som vi såg och helt till vänster så är det borden här i ting som man kan köpa för en rymlig pengar som det helst brukar till Husgardi till raxten av byggnaden där. Gänga vi bara ut fram. Ta på nästa sunche, ta dem och dem och äntligen väl. Och som sagt det syns ju så väl. Brynleif, han hei ofta nytt år. Han var oppe for hverandre, og Helena håndsaskeren. Jeg var her i 2006.
Så hade vi det valt här att vi skulle synka sanga förskon för Taimon och Ole Center förklarar Gustav ska föra fram. Ja, vi synka kanske synter show där det som det där en player one vi. Vi helt skämtande för det här att det är sankor som är 5 vers av förskon och grönlandskon har bara 3 vers. Så hvis de som så inn og tror, vi som vi akkurat 5, så var vi livet sen. Vi som ikke skjøter igjen det. Så var det mye å bestemme hva ser Ja, vi fortsätter bara. Vad nästa på? Inga problem på nytt.
Det dejligt at være her igen. Ja, da sanger var lever, så hei jeg olje og dårlagere, og det var som vant Helena som tolka i. Jeg tænkte på at læse nogle af deres far, og først så skulle jeg gælde ud. Og da jeg olje var lever hos oss, så fører vi dette sin fjellagsang. Så det sånn her fjellagsang lever, og Helena for at enda vi bør. Juvel II I kaffepladsen. Da så kom vi ombord, så var det ikke av. Langkongen var eller brikven som vi brukte til at færa ned de små battene gombattene, og hun var tidsen inn. Så gjorde vi klart til at færa. Jeg sikla hvor jeg. Thórleif Isaksen i Grønland til godt kilo i noen. Hvor jeg hankt akkurat fisk opp av torska. Jeg vet ikke om det er. Hva er det? Men det var vært sånt, men allikevel var det ljøst. Det var jo sumri. Det var avmyntlig av ekkert til solsetter. Så her sitter jo sånne ekra mynter av bygden I Oqaatsut, som vi nu færre at sykla fra, og færre at vente atter I møter I Juvel sett. Her vi så kommet til Juvel sett. Her får så Helena og I land, og Samal kom ombord. Helena har tolka for å komme der, før I helten av turen, og nu kom så Samal Polsen ombord og skulle være tolka til 17 helten av turen. Og 4 få mynter av skipen her som det var. Nekka virksomhet, så får vi da sin nye maskinrummet. Og her var det Sarah Willi som var maskinmastare, og Jan Karl var også her, og hei etterlit, og dette var måre med torrere område. Her alltid nekka som skal elektrikjast. Man skal vise rett, og vi gjør det. Så vil det ikke stoppe opp mot fjellet. Her hadde det gått kyla. Her rigget jeg alt som det skulle til å vite eller annet. Her stod altså Jan Karl og Willi prata. Det det samme det akkurat. Så tar jeg så det er være at vi gjør maskinrommet. Ta for det på, og så sylte vi det ut av Jacobsen, eller Juvel sett. Og det som sagt også på denne veien. Men nå får vi så sol etter, og skulle så sikla fram vid Nekkon og Yse, vid Davidsrettene. Og dette var helt avmyntlig av ekkorturer. Vi går jo også stunder til at nøyta det. Og jeg vet det som Nekkon og Yse, så det ikke vandalest å sikla vid Nekkon fer. Så dette betyr roligt. Vi virkelig nøyte turen.
hur så fantastisk naturen Nu som vi så så samal kom och bor han ständer framme och bara tar stund så tänker vi inte Anna och snär och veckret här var så avbera gott här var blika och det rörde sig Här lättar vi bara mynden när det talar för sig det är snäck som kan säga som att det är Jag röda vinklar. Hier var. Jag röda vinklar. Här så jag vet att det är små båtar och vid silte vi som stora båtar och är försiktiga för att det inte skulle hända. Och så var det så små spibåtar. Han tar silte vi till fukande för och så kryssar där i mitten. Det går sunt att komma och skapa resurser. Men tar jag säkert prova det för jag vet inte vad jag gör det. Välja vel halta gå ser. Her var nekkur isur. Det räknas så här, det är så vitt. Detta här är så isur som är kommer om av landet. Det är så jag då kost något så ju. Och så det ser ut för det kommer fram. Akkurat har vi silt i köknet där här, vi har hållit av med den nekkur. Isur.
Thórleif finns ju en isklump. Det var inte man ha någon vi eller kan attla. Jag vet inte, men så ner. Men det var inte han vill lumpa det här också. Och snyggt ett round här. Jag för här. Det var aldrig så som du så jag sätta vatten ut. Vi är färdiga så pröva att. Han stämmer sin dörr. Olle och Anna av din life. Tror jag generationer. Och Thórleif först. Vad är det då? Jag tror jag så det. Tamla. En bit lysen. Jag tror jag vet nämligen. Ja, ojs någon kosjoj. Kosjoj där räcker. Det handlar att vinna universitetet. Ja. Räknas det. Jag väljer det så affärer och på ojsen. Thórleif och Anna av din life. Thórleif har ju ett kamera vi så vi får få några gamenter från oss nu. Vi stannar själva ombord och Juvel II. Här Olle ständ så och ansa vattnon. Här hållt. Jag tror jag vi så att det kommer gängande. Thórleif Isaksen. Han har lagt in i visst också. Det ska vara jag. Här. Thórleif vassar som en annan fotografer ett plats. Så det är forskare. Det är fantastiskt. Alltså. Det är han för det bästa mynden här. Det är fantastiskt. Det är viktigt att gå. Ja. Här. Han hade varit på vattnet. Han gick väl någon sig och man gick om Husgardi och stann lite där. Han var på vakt. Pappa, han stod då nu. Det är så Juvel II uppe i Diskobukten. Ska han cykla runt om mig? Ja. Ja. Ikke värre. Ja, visst får jag pröva. Ja, det är finast läget då. Visst får jag pröva att vara kaos för sommar.
Vi valde så att cykla en tur rundan om en av utslagarna som det var ju för att få några goda mynter. Och Thórleif från det här så ett kameravis så det här är ju inte vid så bäge mynter av Juvel II och innan av Husgardi. Flower hade var det. Här får Juvel, jag skulle vilja. Så bara vi. Väldigt. Det var fina grejer. Så gör det såklart att komma ombord här. Det blir en oavmyndlig av det där. Det finns ju nekva goda mynter. Ett fantastiskt upplevelse. Det här måste vi. Fick han Bayer och Juvel live. Jag tror inte generationer. Och hesa sendingen har vi valt att leta mynterna tala mer än årene. Och som du hører så har vi lagt näka av Sanche till mynterna. Och det är sankor som upptidsen ombord av folken här ur Imskon bygden som vi har vidtjå av turen. Så det är bäge sankor och mynter som är autentiskt grönländskt. Det är kaptenen i jogon. Pappa på TV. Ge batteri i alla. Ja. Oj, det är så batteri det vi. Det hade moppat ut jag Juvel II. Det är snabbt bra, det. Det är det kullar. Jo, det var ju. Anna har jobb. Det är ju något nytt namn och resten nu. Det är en hel familj. Det är Olle och sonen och appadöttren. Ja. Jag tror det kommer att göra. Vi kan bara fram och göra det. Här snart brukas. Jag får skjuta. Ja. Det? Ja. För skjuta. Inte ja. Oops. Ja. Som vi suttja så en ekvar uysur. Så här måste man ha tunkarna mitt i munnen för kött. Arenan så fasta någonstans. Men Juvel II är byggt till att cykla i Grønlandi.
Det som sagt att jag tar emot. Kom det väl i skipen om. Malle muckan det la akkurat. Men inte hur han är då den. Men han är utforstyrst till att cykla i grönländska farvatten. Men för det här man alltså väl på att man inte tycker några öra för. Juvel II ständer av stävnen av Juvel II. Och tar man så ser till kamera i rätta fram och mot tekniker så ser man märker framför. Så en ekbrusor. Ja, jag fyra att ta in. Checkren är klar, vi såg att det att stävnet här. Speklas nu ju. Nu må vi sikkert kjøtt for at norska spektene ikke med nakk. Så det som vi kommer for å bo i der inkasta. Der inkasta usen. Og det har vist seg på en av veien at det kom jeg lysen sol etter, så ble jeg lysen til. Og lysen til fysisk der i sjøvnen. Det blir like stittle som ofte han har vist seg å være udiske buktene. Jeg har i holega som har forsvinnet. Här så vi så bygderna. Nu tar vi norska aspekten och så blir det inte mer trafik och så här kommer det en kökengande båtar och som jag nämnt för affärer så båten tar här och här motorer från 100 hästar uppe där. Det är som jättegärna där uppe. Man bara sitter vi anser väl efter att man cyklar så kört så cyklar man på så att man står och isklump så jag kött att det händer står i olika. Här kommer en annan. Vi sitter så gånger där vi rukande för. Jag hade så tätt att bruka fiska vid där jag så oftast fiska kassar ombord. Så fiskar där på i så här stora fiskakassar där och så in där. Här cyklar vi så in. Vi möter Illimanak. Om uttalan av bygden i akkurat så som jag säger till vet inte, det ska sända för min egen råkning. Men det är så. En sån typisk grönlandsbygd. Här är några trappor. Och hälla. Men här är så en liten mål ut som vi attla att pröva. Jag lägger till. Men ofta så är det sån små i båtar så lägger bara bonder. Vi lägger bara vid hem. Man passar på att man inte krossar där. Och det var så som att det räknar också här. Så det var inte bara. Jag kommer ät. Och jag vet att jag vill inte beskriva och så var det inte. Så jag sände en erbjudning kvart. Men kvart blev inte rakt av först för när och så måste man lägga som backa frågor och prova den för rätt. Men det blir ända helt gott.
Det här som alltid varit, här var andra, ja, så efter så små båten som så låg för hem, det att man inte gör det ski på att höra. Här vill så pröva, och en dröjt att rätt. Och nu så ut att bara bättre till. Vi löp så på ett land och så var det på ändan. Och omkring pollar som stannar. Och Ole var land i ösne. Och samma sen från backanon. Och här så kör vi till bara en sån. Och så lite mål ju där. Eller ut från hättlene och så en kämpekran. Och det är det som jag brukar till att hiva med landa fiskakassarna ur som båt. Så blir bonten som fräst. Jag så kör så båtarna som lägger sig vid hem. Som att det måste passa på. Skiparen rör en så gaita som männar hur han vill ha båten. Det kände. Kvar ändan skulle vara. Här blir atler. Men sätter sving. Det var luckligvis ju. Hvis näka. Check alle. Det är inte det lokalfolk nu kommer hit ett. Och en enda av det där här var helt. Det är nog han pullar sig ner. Ole han är färdig nere. Alltså på falskene. Jag så gör vi så saman. Skiparen han kommer som annan filmlögare hoppande fram efter. Vad är det snön? Att ta det. Nu är vi kommit på plats. Du skipar kommer lite. Och då är det slaktor. Och i nästa sändning så färdar vi att fylka vi ta i mittlanda samalfär av bjöa till möter. Och att vi färdar vi känner igen bygderna. Och för oss när jag var möter här. Det är svart där, bra. Man får hoppas att det är hemma som allt det där ströj. Det är också sådär fräster först. Svarta och bra där. Det är inte alltid vi slappa. Han ligger vid kaj, men i så bygden så lukkar i stem. Kjølt med det skjer den stora kajen, men det blir så helt att det är försvarligt. Det gör det sin nemmare, så vi är inte åkna färra. Vi land, vi utgör till att ha möter, och östnes som det alltid blir gjort ta i, och vi möter vi helt gärna bygd, så vill det bjöa. Det är bygda för att inte bjöa i ombord 18 år. Till en dräckamon, och kvar vi så synja saman. Och hvis det näkar som är rotsarna samtal så är det också möjligt för dig. Så det här är så allt. Nästa vecka.